god morgon. Här finns det äggröra morgon. Jättemycket äggröra. Så njut. Jag har tagit mig till Spanien och det är dags för ett orienteringsläger här. Och vi är vid Guardamar. Så vi ska ut och springa nu på kustskogen. Så det kommer nog bli fint. Men tyvärr så är det ingen sol idag. Men jag hoppas att det ska dyka upp lite senare. Så häng med på en kul dag på ett orienteringscamp med Malungs OK. Nu kör vi. Nu har vi tagit oss till La Mata. Och vad händer här, Jenny? Nu ska vi springa en träning. En 6,5 kilometer bana. Hur ser den ut då? Det står att det är en one runner relay. Så jag vet inte om vi ska starta alla samtidigt. För jag tror inte att den är gafflad. Så att det känns lite dumt. Vilken fin väst du har på dig. Ja, men tackar. Ja, den känns väldigt fin. Känns bra. Jag gillar färgerna. Det känns fräscht. Men lite ovant. Tagit mig igenom den här banan och det var riktigt skoj faktiskt. Det var lite knackigt i början innan jag kom in i det och jag värmde ju inte ens upp innan för jag har ju lite ont i min vad tyvärr. Så jag får se om det blir något mer pass idag eller om jag får tillbringa sista tiden på cross-trainen. Men nu är jag mål som sagt och målet var ju precis här vid havet så ja, då vet man ju vad man ska göra. Det blir dopp i badet nu. Lite kortare sprängningar här. Tyckte jag gjorde jävligt bra, men nej. Så jag tre kontroller. Well, I was quite bad at the beginning. And then I focused a bit from control 5 and then it was very interesting. Because it's quite white, you can avoid the green areas. It's quite soft in the ground, so yeah, it was really nice. Especially the last part also, when you can see the ocean. The best part was control 26, because you could see it from control 25. No, but yeah, it was very nice. Vi ska äta nu, så nu vi kör ju hel pension här, så att det är ju riktigt nice att kunna gå och käka. Yeah. Och vi slipper laga mat. Så nu är det lunch. Jag hade bara tänkt att vila lite nu efter lunchen, men så råkade jag somna. Så det blev en ofrivillig siesta.
Men nu är det snart dags för nästa pass och jag ska gå över till andra stugan och kolla vad det bjuds på idag. Oj, kolla vad det bjuds på idag. Nej. I mina underhosor och allt. Ska du springa idag, Dag? Nej, jag kommer inte springa så mycket. Vad ska du göra? Jag ska köra lite biceps med Adrian, tänkte jag. Får man se en muskel? Ja, kan man se en muskel. Kan man se också varför jag inte springer. Den är lite ledsen. Det var en stukad fot. Den är jätteledsen faktiskt. Så, då får man köra discogym med Addy istället på gymmet. Eller hur, Adde? Ja. Ja, jag fick med mig en course-bana hem, så här ser den ut. Ska vi se om vi kan få en fin GPS-rutt. Eller om det blir som sist, att jag försökte göra ett N, men det blev en annan konstig bokstav. Så den här N-course-banan ska man egentligen köra på natten, men nu kör vi på dagen för vi är lite coolare. Vi tänkte köra en D-bana istället, men det blev the night trail run, orienteering, shit. Så häng med! Tillbaka vid huset igen och det gick ganska bra tycker jag, framförallt i början. På slutet var det lite dåligt med koncentrationen och sen saknades några kontroller, så att då blev det lurigt. Men jag är nöjd med min insats och det kändes riktigt bra i början. Så nu så ska jag ta en tur till gymmet. Avslutar dagen med lite cross trainer. Den här fina utsikten över poolen. Men trots det så känns det ganska tråkigt. Den här har kört i 10 minuter och 20 minuter kvar. Sen är jag nöjd för idag. Då ska jag gå ner till middagen och bara njuta av en lång måltid. Nu är vi tillbaka från middagen som blev en riktigt lång historia. Även för oss som inte heter Ludvig. Men det har varit en fin dag och bra träning har det varit. Det är bara solen som inte har visat sig så jättemycket. Men nu är det dags att sova och hur summerar du den här dagen, Ludvig? Jag tycker det är väldigt trevligt att trots att det bara är jag som äter långsamt så har jag så fina vänner som stannar och väntar på mig. Det tycker jag har varit bland det bästa idag. Och så vill jag säga, jag vill hälsa till min mamma som jag har lovat att jag ska vara framför kameran så mycket som möjligt. Så jag hoppas att du kollar nu, mamma, på Jonas supervideo här. Så får du se att jag har faktiskt klippt mig och rakat mig sen vi såg sist. Så nu hoppas jag att du är nöjd. Puss och kram. Och tack för idag.